Det började med en fotobok. Den handlade om Lofoten. Och så ett spontant infall. Vi åker dit. Vi bokade tågbiljetter, hyrbil och boende. Och 6 månader senare började vår resa. Efter en total restid på 29 timmar nådde vi Ballstad i södra delen av Lofoten och den rorbu eller fiskestuga som vi skulle bo i. Då hade vi startat från Falu centralstation på måndag eftermiddag och sen i Gävle bytt till nattåget mot Narvik. Vi åt frukost när vi passerade polcirkeln och sedan via Kiruna och riksgränsen nådde vi Narvik. I Narvik väntade en hyrbil som skulle ta oss den sista resan mot Ballstad och Lofoten. Det var en resa som var beräknad att ta cirka 5 timmar, men för oss så tog det nog uppåt en 7 timmar eftersom det var så mycket vackert att titta på längs resvägen att vi helt enkelt inte kunde låta bli att stanna på flera ställen och ta fram våra kameror. Men nu var vi äntligen framme och äventyret kunde börja.
Thank you.